Hur lyser solen? En fråga som folk har ställt i evigheter. Men för länge sedan hade vi inte möjligheten att skicka dit satelliter. Så nu vet vi mycket mer om solen. Faktum är att massa satelliter har åkt dit. Det jag nämnde nyss var Hinode. Jag ska gärna prata lite om SOHO. Och det kommer fler satelliter som inte har skickats upp än. Så solfysik eller heliofysik är idag en exakt vetenskap. Man kan testa många av de detaljerade hypoteser som finns om hur solen lyser. Jag heter Marcus Berg på Karlstads universitet. Det här grundar sig i gymnasiefysik, men det här är också en fin bok som är på grundläggande universitetsnivå. Jag har fått hjälp av flera gymnasielärare att utveckla de här videorna. Astrofysik använder många delar av fysik. Termofysik, elektromagnetism, kvantfysik, kärnfysik. En viktig sak jag kommer att prata om är värmestrålning och strömning. Men först lite om spektrallinjer. Om man tar en spektrograf som Josef von Fraunhofer gjorde på 1800-talet och tog solljus och delade upp det med väsentligen ett prisma, då ser man svarta linjer. På 1860-talet med den här metoden upptäcktes ett nytt grundämne, helium, som är uppkallat efter solen, helios. Och de här svarta linjerna kommer ytterst från kvantfysik, att elektronmolnen i atomerna bara vissa övertoner. Men det ska vi inte gå in med på här. Tänk dig bara att en viss kombination av sådana här svarta linjer motsvarar ett visst grundämne. Och man kan till och med upptäcka nya grundämnen på det här sättet. Det kommer vara viktigt här att solen är stor och tung. Mycket större än jorden som betecknas så här. Jag försökte rita den här nere. Den är faktiskt överdriven i skala jämfört med den här solen. Men vad har solen för temperatur och densitet? Kan vi lista ut till exempel temperatur genom att titta på solljuset. Det som händer i solen är alltså att solen slår ihop atomkärnor i kärnfusion. Strålningen därifrån far utåt och i ytterlagen är det värmeströmning. Det beskrivs i fysik 1, sidan 196. Vi märker det på olika sätt. Mest strålningen av solljuset, men även partiklar. Kan vi förstå solen bättre så leder det till stora tillämpningar som till exempel förbättrad satellitteknik. För att förstå det här med kärnfusion så måste vi säga någonting om bindningsenergi. Att man slår ihop partiklar är som att en liten boll som rullar en backe. Så små atomkärnor, lågt antal kärnpartiklar, får ut energi om man slår ihop dem. Och ett exempel är vätekärnor. Vätekärnorna är plusladdade, så de repellerar elektriskt, en så kallad kolombarriär från kolombkraft. Men de trycks samtidigt ihop av tyngdkraften. Kärnfusion är hur solen lyser, men tyngdkraft är varför. Alltså vad det är som driver ihop de här vätekärnorna. Vad händer då? Jo, vätekärnor slås ihop. Det kommer ut andra partiklar som positron och neutrino. Det sker ganska långsamt det här. Det är lite tur för att om allt bränsle skulle brännas upp direkt så skulle solen kanske inte ha räckt så länge. Om man har fått en sån här tvåväte, deuterium, så kan den slås ihop med en till proton. Utskickande av gammastrålning får man en helium-3 som har två protoner och en neutron. Om det här händer två gånger så kan de här helium-3-kärnorna slå ihop sig och bilda helium-4 som är stabilt. Det finns andra fusionsvägar för vätet i solen. Den här kallas proton-proton-1 och det diskuteras i detalj på den här Wikipedia-sidan. Så den här ganska komplicerade kärnprocessen som diskuteras i gymnasieboken samt många andra, även den så kallade kolcykeln, analyseras av Hans Bethe. Han fick Nobelpris för det 1967 och det här var kanske det viktigaste steget till att förstå hur solen lyser. Man kan då räkna ut att för varje heliumkärna som bildas från den här fusionen frigörs 4,3 picojoule, 10^-12. Det låter inte som så mycket, men om man har massor med ton, till exempel om du hade någon stjärna, inte nödvändigtvis solen, där det gått så här mycket, hur mycket blir utstrålade effekten? För om du vet, det är energin. Det är en uppgift i astrofysik. B-uppgiften ska vi återkomma till i en annan video. I solen är väldigt hög temperatur som gör att den här fusionen kan ske. Densiteten är inte så hög, den är 150 gånger så hög som vatten. Att få upp temperaturen och hålla partiklarna tillräckligt nära varandra är det som är utmaningen för att få det att funka i ett framtida fusionskraftverk. Tillbaka till Hans Bethes hypoteser, hur kan vi testa att det är kärnfusion som händer djupt inne i solen? Här är den första artikeln han skrev som ledde till Nobelpriset. Hur kan vi testa det han skriver här om kolcykeln och proton-proton-cykeln? Ja, i några av reaktionsstegen skickas det ut neutriner. De beskrivs ibland som spöklika partiklar. De tas ut ur solen obehindrade. Det är alltså partiklar som skickas ut mot oss, inte bara strålningen som vi ser som solljus. Som exempel tar en typisk neutrin och säger 3 ljusår i bly. Så hur fångar vi överhuvudtaget upp dem? Folk har gjort det. Första var 1956 som ledde till ett Nobelpris. Nu för tiden finns det detaljerade studier som löser det som förut var ett problem, att vissa typer av neutriner verkade fattas. Idag har man uppmätt dem i detalj och det stämmer väldigt väl med teorin. Det här sammanfattas fint i en essä på den här Nobelprissajten. Det finns mer avancerade sätt att testa det på, till exempel helioseismologi, solbävningar, hur solen vibrerar när det händer saker inuti den. Man kan dela upp solens inre i kärnan, strålningszonen och strömningszonen. Fusionen i kärnan leder till strålning som tar rätt länge att ta sig ut. Under strömningen bildas ofta sådana här strömningspelare. De ser ut på utsidan som granuler, sådana här små domäner på solen. Och man kan se med satelliter hur partiklar rör sig ut efter magnetfält som kontrolleras av de här granulerna. För andra stjärnor än solen, vi pratar om astrofysik mer allmänt, så beror den här balansen mellan strålning och strömning beror på hur mycket massa det är i stjärnan som helhet. Men vad är det som kommer till oss då?
Jo, man brukar räkna utstrålad effekt är det som sker på ytan. Sen skulle den ta sig till oss. Så intensiteten vi ser på jorden är proportionell mot 1 genom avståndet i kvadrat. Därför att arean på 3 gånger avståndet är 9 gånger så stor. Och när ljuset väl kommer till oss, vad är kopplingen mellan temperatur på solytan och ljuset som kommer till oss? Ja, det beskrivs av Plancks strålningslag som det finns en graf av i boken. Den här formeln ser lite komplicerad ut. Så man kan avdimensionalisera den som det kallas. Vi definierar en konstant C2 som ser ut så här. Så definierar en enhetslös lambda. Där det här mäts i meter så är det här enhetslöst. Om man delar med C2 så kan man en graf av den se ut så här. Där fördelar ni hur mycket strålning kommer för olika våglängder relativt någon grundvåglängd som tydligen beror på temperaturen hos strålaren. Så en intressant fråga här är, var är det här maxima? Jo, det är det derivata av den här funktionen är 0. Så vi ser att det blir ungefär 0,2 för den här dimensionslösa storheten. Vad betyder det för riktiga våglängden? Om vi konverterar tillbaka, då ser vi att maxintensiteten kan vi då räkna ut med de här naturkonstanterna. För en given temperatur i Kelvin så blir det så här många meter. Det här kallas Wiens förskjutningslag. Värmestrålen vid rumstemperatur är infraröd, som du säkert vet. För högre temperatur så förskjuts intensitetsmaximum mot kortare våglängder. Det ser vi i den här formen. Om T blir större blir max mindre. Så det här infraröda blir till slut rött. En kolbit börjar glöda rött och den blir tillräckligt varm. Här är en fråga i gymnasiefysiken. Hur många grader Celsius behövs för att få synligt ljus, till exempel våglängd 600 nanometer? Med andra ord, hur varm skulle tråden i en gammaldags glödlampa behöva vara om den skulle vara maximalt effektiv? Det vill säga att intensitetsmaxima skulle ligga i synligt ljus. Det är en klurig fråga. Det skulle visa sig måste vara väldigt varm. Själv använder jag inte miniräknaren för att rita grafer utan symbolbehandlare, till exempel matematiker eller Maple. Matematiker kan Plancks strålningslag. För 5000 grader Celsius motsvarar grönt ljus. Om vi nu mäter solljuset utanför atmosfären så ser det ut väldigt nära Plancks strålningslag för ungefär 5800 Kelvingrader. Den röda grafen visar mätdata, det solljus vi ser här nere på jordytan. Och det var det som Fraunhofer såg med sin spektrograf. Passande nog har man uppkallat ett institut i Tyskland efter Fraunhofer som nu håller på med solenergi. Vi har även en grupp som håller på med det här i Karlstad. Så en viktig fråga är, kan vi få stor del av vårt energibehov i Sverige av solenergi? Här är ett exempel på en solcellspark i Tyskland som levererar effekten 52 megawatt. Solljuset alstras ytterst av kärnfusion. Men att fånga upp det bilda ström använder solceller halvledare. Vi har examensarbeten här på Karlstads universitet när man till exempel använder Maple eller Mathematica för att analysera solljusspektrat och studera halvledarfysiken som behövs för att göra bättre solceller i framtiden. En annan tillämpning man förstår solen är alltså att göra kärnfusion i ett fusionskraftverk. Även där är kärnfysiken är ganska förstådd. Den är plasmafysiken man behöver utveckla. Fysiken hos en gas av laddade partiklar där man ska försöka få igång kärnfusion. Det är ett par tillämpningar av fysik vi lär oss från att studera solen. Men tillbaka till astrofysik. Hur mycket massa förlorar solen per sekund? Det är en uppgift i kärnfysikkapitlet i fysik 1 på gymnasiet. Men den här uppgiften antar att vi bara förlorar massa genom att bränna väte. Det finns också något som heter solvinden. Sen vill vi testa om det här stämmer med satelliter och astrofysik. Och vad är då solvinden? Solvinden betyder att det kastas ut elektroner, protoner och alfapartiklar från yttre lagren av solen. Energin hos dem kan vara kiloelektronvolt. Så det är intressant att jämföra det här med hur mycket massa solen förlorar från att bränna väte. Solvinden och annat så kallat rymdväder påverkar satelliter. Så vi använder forskningssatelliter som SOHO för att lära oss mer om solvinden och hur den produceras i solens yttre lager. Och en väldigt viktig fråga är om rymdväder ska kunna påverka klimatet på jorden. Det är en väldigt svår fråga och än finns det nog inget säkert svar. Är du nyfiken om astrofysik så fråga gärna på den här fråga en astronom på Cornell i USA. Även i Sverige har vi bra forskning i plasmafysik. Hannes Alfvén fick Nobelpriset, en av de som låg i framkant med plasmafysik, som alltså är relevant för att förstå solvinden. Så för att sammanfatta, den enorma massan i solen trycker ihop solen så att vätet i mitten kan fusionera, slås ihop och producera energi när helium bildas som restprodukt. Det betyder att väte används upp. Man säger ibland i vardagsspråk att man bränner väte, fast det förstås inget med förbränning på jorden, man bränner saker i syre. Utan det är alltså en ren kärnfusionsprocess. Men i alla fall så går det åt väte, det används ju upp till helium. Så hur länge kan solen fortsätta lysa? Om man löser uppgiften i gymnasieboken som jag nämnde tidigare, kan man räkna ut det? Och man säger att det blir ett antal miljarder år. Så en viktig fråga för oss är, när dör solen så att säga? Och en fråga som jag är minst lika nyfiken om är ju, var kom solen ifrån till att börja med? Det kan vara bra att lyfta den här frågan och studera stjärnor mer allmänt. Kan man klassificera stjärnor i spektralklass utifrån Wiens förskjutningslag som jag tog upp tidigare och pricka in dem i ett så kallat Hertzsprung-Russell-diagram som Claes Uggla diskuterar i en annan video.